Hallå. Ja, du får säga. Jag pallar inte säga hej. Vi säger den hej. Okej, okay, hej, hej. Ja, båda två spelar in. Fett nice. Och jag har precis kommit hem från Ystad. Hallå, vet du vad roligt är? Nej. Vänta. Titta, vänta, jag ska bara ändra ljudet här. Favoritvapen. Vet du vad roligt är? Nej. Titta här. Du vet laddningen när man joinar en server så kommer man se massa banan typ. Mm. Eller hur? Så vad heter det? När jag gör det på Black Ops 2 och spelar in så går det snabbare än MV2. Ja, jag vet. Men det gör det. Men de prioriterar inte MV2 längre för det är ett ganska gammalt spel. Ja, nej, så jag hade kunnat få en double kill men denna spring iväg ifrån mig. Ja, men jag har precis kommit hem från Ystad. Så jag har inte kunnat lägga upp någonting. Och ja. Sånt är livet. Man stödar mig. Ja, jag har inte dött än. Vad är det för himla bil han kör? RCXD. Har du någon spelat Black Ops 1? Nej. Ja, det har jag. Zombies bara. Okej, okay, ja, men kolla. Black Ops 1 så är den som killstreak. Så man kan köra en liten bil och explodera den. Så kan man döda motståndaren med den. Och det finns här på Black Ops 2 också. Så det är nice. Okej. Nice double. Maria. Drop shot. Oh! Det var snygg den. Jag har 4 kills utan att dött nu. Det är ganska nice. Första gamet när man har varit iväg på Ystad. Jag har inte spelat någonting på data. Jag har inte spelat något tv-spel eller någonting. Jag har bara varit ute och målat, käkat godis och levt livet. Du säger ingenting. Bara... Nej, för att jag håller på att dö. Här är en hel Big Mama armé framför mig. Mm, där är en armé. Men den armén som du dör av, den dödar jag. Nej, titta, jag är lätt. Ja, jag fick care package. Du, vad är Hunter Killer? Hunter Killer, du slänger ut en typ en pappersflygplan så kan den explodera på motståndarna. Så kan du få typ ganska många kills. Alltså de flyger ner i marken bredvid dem och exploderar. Och den kommer alltid till motståndare. Jag kastar upp den i luften. Du vet vad jag fick? En OP killstreak, Death Machine. Nej! Jag blev ett slags skutt. Titta, första gången jag får den här killstreaken på online. Däremot så har jag fått den på botta, så jag vet vad den gör. Alltså, denna klassen är OP. Det skulle vara ett sjukt bra om man hade kunnat... Nu har jag Scavenger. Och denna här ja! Har man tills... Ja, jag visste inte hur man... Jag fick en sån där från... Sa det till Albrat. Men jag måste säga det. Jag fick typ sån där RCXD som du sa. Mm. Och... jag visste inte hur jag skulle explodera den. Så jag bara körde runda vid motorn. Och sen så bara boom, spelade den. Sen dog jag. Men jag fick en rött kill. Men du, kolla. Denna killfreaken. Alltså det är typ en sån stor pepprare. Som man kan gå kring med. Och... den liksom försvinner och den har skotten är slut. Men jag kör med Scavenger så det är nog ganska buggigt att man inte får typ upp skott till den. Men det är bra gjort av dem för annars hade den varit vänlig. Och då hade man lätt vunnit. Nej, ja. Nej, jag har 10-3. Jag har 10-3, ganska bra stats. Ja, 10-4. Alltså liksom första gamet. Alltså ni fattar inte hur glad jag är nu, varför jag fick denna? Alltså, ni fattar inte hur glad jag är för att spela data. Istället för att vara äckliga. Jag fick assist. Hitmarka någon. Här kör någon himla helikopter. Mm, jag spelar omkring med... pepprar. Ser du helikoptern? Easiest game ever. Yep, this is the easiest game ever. Mig. Because of me. Yeah, you suck. Alltså, shit, vad det är ont i mina öron. Vadå? När ni snackar i micken. Skruva ner den. Nej, jag hitmarkar en kille. 11-3. Jag står och hitmarkar en kille med min son. Alltså jag var typ en meter framför. Han heter Viggo någonting. Viggo 70991. Det är säkert han är Timothys lillebror. Testar Black Ops 2 på sin laggiga data. Jag ska, men... jag tycker faktiskt att vi ska köra ett game till. Och längst uppåt höger kan ni se min FPS här. Men jag är snart tillbaka. Du laggar den. Jag är snart tillbaka när gamet är... När gamet laggar. Ja. Lag. Ursäkta men jag kommer bara lägga upp den första videon för det går inte bra matcherna nu. Så ja. Ciao!